Det är man damnar på musikal, hur känns det? För jävligt. Vad är det för fjollig i teatern? Shrek vet du, den där bögen. Va? Den där idioten, Shrek vet du, den där idioten. Den kan ju ingenting, jag vet inte vad jag håller på med. Ja, men det är kul att du har intresse för Shrek. Ja, tack. Och vidarebefordring i Agus. Nej. Vad tycker du om applåderna? Va? Vad tycker du om applåderna? Överskattade. Varför är de överskattade? För att det är en dålig musikal, då ska man inte applådera. Så det är pinsamt det här? Ja, det är riktigt pinsamt. Varför tycker du att skolan tar med oss på sånt här? Vad sa du? Varför tror du att skolan tar med oss på sånt här? För att de inte har något bättre för sig. Okej, tack. Tack.